Välkommen att fira högmässa idag på andra söndagen i fastan. Temat idag är den kämpande tron. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsning och den finns på sidan 1359 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftskollekt som går till Karlstad stifts vänstift i Tanzania. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intiktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber oss om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Söndagarna i fastetiden, de har olika namn på latin. Namnet kommer från den första orden i den traditionella entrén för dagens mässa. Dagens namn kommer från Psaltarpsalm 25. Och det är ordet som börjar med vers 6. Söndagen heter Reminiscere. Och det betyder kom ihåg. Herre, kom ihåg din barmhärtighet, den godhet du alltid har visat. Ett rop som ekar genom kyrkohistoriens århundraden. Herre, kom ihåg din barmhärtighet. Ett rop som ekar genom kyrkorummet och i våra huvuden även idag. Den kämpande tron, det är också dagens rubrik. Det är väldigt kämpigt. Vi vandrar i mörka dalar just nu. Och vi kanske undrar varför Gud inte griper in. Nu när vår mänsklighet ställs på prov. Så mycket meningslöst lidande, död och förtvivlan. Herre, kom ihåg din barmhärtighet, den godhet du alltid har visat. Herre, kom ihåg dina barn. Ur djupen ropar vi till dig, Herre, hör vårt rop. Lyssna när vi bönfaller dig. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen.
Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Så låt oss be dagens bön. Gud, du möter oss med välsignelse och helar oss när vi söker dig. Gör oss uthålliga i hoppet, hängivna i kärleken och fasta i tron. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Profeten Elia utmanade vid ett tillfälle Baalsprofeterna för att se vems gud som kunde tända eld på ett offeraltare. När Elia med Guds hjälp vann lät Elia döda Baalsprofeterna. Men det väckte kung Achevas och drottningen Isebels vrede. Hur det gick för Elia läser vi om i första konungaboken, 19 kapitlet, verserna 1-8. Achav berättade för Isebel allt vad Elia hade gjort och hur han hade dödat alla profeterna med svärd. Då skickade Isebel bud till Elia och lät säga: Gudarna må straffa mig nu och framgent, om jag inte redan imorgon låter dig möta samma öde som dessa profeter. Elia blev rädd och flydde för sitt liv. Han kom till Barsveba i Juda, där han lämnade kvar sin tjänare. Själv gick han vidare en dagsled ut i öknen, och efter vandringen satte han sig under en ginstbuske och önskade sig döden. Det är nog, sa han. Ta mitt liv, Herre. Jag är inte bättre än mina fäder. Han la sig ner och somnade där under ginstbusken. Då kom en ängel och rörde vid honom, och han sa: Stig upp och ät. När Elia såg upp fick han se en glödkaka och ett krus med vatten vid huvudgärden. Han åt och drack och la sig sedan att sova igen. Herrens ängel kom en andra gång och rörde vid honom. Stig upp och ät, sa han, annars orkar du inte hela vägen. Elia steg upp och åt och drack, och måltiden gav honom kraft att gå i 40 dagar och 40 nätter, ända till Guds berg Hore. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Paulus uppmanar församlingen i Korint att hålla fast vid det kristna budskapet och att inte falla för avgudadyrkan eller otukt. Vi läser vidare i första Korintierbrevet, 10 kapitlet, verserna 12 och 13. Den som tror sig stå stadigt ska se till att han inte faller. Era prövningar har inte varit övermänskliga. Gud är trofast och ska inte låta er prövas över förmåga. När han sänder prövningen visar han er också en utväg så att ni kommer igenom den. Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliets 7:e kapitel, verserna 36 till och med 8, vers 3. En av fariseerna bjöd hem Jesus på en måltid och han gick dit och tog plats vid bordet. Nu fanns det en kvinna i staden som var en synderska. När hon fick veta att han låg till bords i farisens hus kom hon dit med en flaska balsam och ställde sig bakom honom vid hans fötter och grät. Hon vätte hans fötter med sina tårar och torkade dem med sitt hår. Och hon kysste hans fötter och smorde dem med balsam. Farisen som hade bjudit honom såg det och sa för sig själv: om den mannen vore profet så skulle han veta vad det är för en slags kvinna som rör vid honom,
en synderska. Då sa Jesus till honom: Simon, jag har något att säga dig. Säg det, mästare, svarade han. Två män stod i skuld hos en penningutlånare. Den ene var skyldig 500 denarer och den andra 50. När de inte kunde betala efterskänkte han skulden för de båda. Vilken av dem kommer att älska honom mest? Och Simon svarade: den som fick mest efterskänkt skulle jag tro. Du har rätt, sa Jesus. Och vänd mot kvinnan, sa han till Simon. Du ser den här kvinnan. Jag kom in i ditt hus och du gav mig inte vatten till mina fötter. Men hon har vätt mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du gav mig ingen välkomstkyss, men hon har kysst mina fötter hela tiden sedan jag kom hit. Du smorde inte mitt huvud med balsam, men hon har smort mina fötter. Därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder, för hon har visat stor kärlek. Den som får litet förlåtet visar liten kärlek. Och han sa till henne: dina synder är förlåtna. De andra vid bordet sa då för sig själva: vem är han som till och med förlåter synder? Men Jesus sa till kvinnan: din tro har hjälpt dig. Gå i frid. Därefter vandrade han från stad till stad och by till by och förkunnade budskapet om Guds rike. Med honom följde de 12 och några kvinnor som hade blivit botade från onda andar och från sjukdomar. Maria från Magdala, som 7 demoner hade farit ut ur. Johanna, hustru till Herodes förvaltare Kusas. Susanna och många andra, som alla hjälpte dem med sina tillgångar. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ibland vill man bara gråta. Falla ner som kvinnan i texten och låta tårarna skölja över Jesu fötter. Vad händer med människans tro när världen omkring oss skakar? Vad händer i människors inre när kampen om det goda och det rättvisa tycks som meningslös? När ondskans blick stirrar oss rakt mot oss och vi blir rädda på riktigt. Temat om den kämpande tron och fastetidens kranka eftertanke har sällan varit mer aktuell än just nu. Vi behöver varandra. Vi behöver stå samman. Vi behöver be tillsammans för världen. För det goda, för en framtid i fred och rättvisa. Det behöver vi mer än någonsin just nu. Vi behöver se, vi behöver ge och vi behöver be. För människorna på flykt som hade kunnat vara du eller jag. För ondskans makt som är så påtaglig. Se, ge och be. Be för det goda, för freden och för ljuset. Hjärtat går sönder när vi ser människorna på flykt via media varje dag. En man som var på flykt var profeten Elia, som vi läste om förut. Han flyr för sitt liv från drottning Isabel, som har hotat att döda honom. Elia flyr ut i öknen, en ogästvänlig plats utan skydd från solens hetta och mörkrets isande kyla. Och mitt där ute i öknen ger han upp. Han sätter sig under busken och önskar sig döden. Nu är det nog. Jag orkar inte mer. Han ger upp, lägger sig och somnar.
Det är en så djupt mänsklig bild. Vi är nog alla Elia i vissa stunder i livet. Och kanske framförallt just nu. De här stunderna kan vara långa eller korta. Och vi kan uppleva den här uppgivenheten och tröttheten på många olika sätt. Nu orkar jag inte mer. Nu får det vara nog. Pressen från oss själva och samhället blir lätt allt för tungt. Konsumtionssamhällets meningslösa krav tröttar ut oss och vi vill bara ge upp. Elia ger upp genom att lägga sig mitt ute i öknen. Han somnar. Men det händer något oväntat. Guds ängel kommer till Elia. Ängeln rör vid honom och säger, stig upp och ät. Elia lyfter blicken och ser bröd och vatten. Han äter och dricker, men somnar igen. Ängeln ger inte upp. Den väcker honom igen. Ät och drick, annars orkar du inte fortsätta gå. Elia äter och dricker och kraften kommer tillbaka och han orkar fortsätta. 40 dagar, 40 nätter står det. Sen möter han Gud. Om vi fortsätter den texten i Bibeln så får Elia faktiskt möta Gud där vid berget. Det står att Herren säger till Elia, gå ut på berget och jag ska gå fram där. Elia väntar på Gud. Det kommer en storm. Det kommer en jordbävning. Det kommer eld. Inget av dem är Gud. Till sist kommer en stilla susning. Sen kommer rösten av en tystnad. Och där är Gud. Rösten av tystnad, det stilla suset, är Gud själv. Elia orkar med Guds hjälp fortsätta sin vandring. En vandring som slutar med att han får möta Gud. Livet som en vandring blir tydlig i berättelsen om Elia. Är våra liv också en vandring med ett slutmål? Om det är så, kanske vi behöver fråga oss hur vår livsväg ser ut i detta nu. Vad är det viktigaste just nu? Är vår väg som en behaglig promenad, en varm och stilla sommardag? Eller är vägen mödosam, smal, krokig, full av hinder? Eller är vägen kanske som en öken, med frånvaro av liv och utan skydd från solens hetta och nattens kyla? Oavsett hur våra vägar ser ut just nu, så finns det en sak som Gud har lovat oss. Och det är att Gud inte är någon främling på vandringen. Det är inte alltid lätt att se. När livet är som mest utsatt, känns kanske Gud mer frånvarande än någonsin. Men vår utmaning är ändå att trots allt våga lita på att Gud vandrar med oss i våra liv. Att våga lita på det, varken mer eller mindre. I vårt samhälles förtvivlan just nu får vi istället idag runt nattvardsbordets gemenskap samlas kring en enda bild. Bilden av Guds son, Jesus Kristus. En bild som vill visa oss att även om livet ofta är tufft och svårt, så vandrar Gud med oss. När vi blir trötta så ger Gud oss att äta ur livets kalk och välsignelsens bägare. Välsignelsens bröd. När du vill ge upp så ger jag dig liv av mitt liv. Gud ger oss liv av sitt liv. I gemenskapen runt nattvardsbordet ger Gud oss ny kraft att orka fortsätta vår vandring. Fram till berget där Gud varken är storm, jordskalv eller eld, utan en röst av tystnad, ett stilla sus, en vind av frid. Och Guds frid kan inte köpas för pengar, den får vi alldeles gratis av nåd. Och vi får vila i att Guds kärlek finns med där mitt i stormens öga. Mitt i det svåra. Mitt i det meningslösa våldets fruktansvärda bilder som möter oss just nu. Och när vi förtvivlade faller ner vid Jesu fötter och låter våra tårar blöta ner hans.
När vi möter Guds ansikte och frågar oss varför. Som ett stilla sus viskar Gud i vårt öra. Mitt älskade barn, jag har inte övergivit dig. Jag finns här igår, idag och i evigheters evighet. Och vi får fortsätta vila i det. Fortsätta se, ge och be. Och aldrig ge upp kampen om det goda och det rättvisa. Amen. Låt oss så tillsammans bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågoda och sitt. Vi ska alldeles strax sjunga psalm 219. Jag skulle vilja passa på att tacka vår eminenta kör som är med och sjunger idag under ledning av Eniken Berglund. Tack så jättemycket för att ni är med. Och så vill jag påminna om kollekten som idag går till vårt vänstift i Tanzania. Då sjunger vi psalm 219. Jag skulle vilja våga tro.
Och så låt oss be vår kyrkans förbön tillsammans. Det är ju litanian idag och ni hittar den i era blad. Evige allsmäktige Gud, så att allt det onda som djävulen värld.
tillfogar oss, genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsa från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Gud, när livet är svårt står du vid vår sida. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Elsa och Hedda. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Valborg Marianne Andersson, i en ålder av 87 år, 11 månader och 24 dagar. Elsa Lilian Davidsson, i en ålder av 89 år, 1 månad och 19 dagar. Lillemor Ebba Louise Englund, i en ålder av 96 år och 8 dagar. Clayton Alexander Eriksson, i en ålder av 37 år, 9 månader och 27 dagar. Ingrid Maria Fredriksson, i en ålder av 82 år, 8 månader och 7 dagar. Lars Gunnar Mikael Gustafsson, i en ålder av 57 år, 8 månader och 19 dagar. Anna Helga Kristina Hansson, i en ålder av 93 år, 4 månader och 2 dagar. Bengt Gösta Hellström, i en ålder av 80 år, 4 månader och 29 dagar. Karin Singhild Ottilia Hermansson, i en ålder av 93 år, 1 månad och 8 dagar. Margit Anna Linnea Jansson, i en ålder av 95 år, 1 månad och 3 dagar. Britt Margareta Jansson, i en ålder av 85 år, 2 månader och 2 dagar. Dagny Ingeborg Johansson, i en ålder av 97 år, 5 månader och 14 dagar. Gunn-Britt Martina Johansson Rud, i en ålder av 82 år, 11 månader och 14 dagar. Lars-Erik Larsson, i en ålder av 83 år, 9 månader och 29 dagar. Nils Karl-Erik Persson, i en ålder av 81 år, 6 månader och 7 dagar. Eva Pettersson, i en ålder av 77 år, 1 månad och 9 dagar. Margit Ingeborg Runemark, i en ålder av 97 år, 11 månader och 27 dagar. Och Mats Gunnar Bertil Samuelsson, i en ålder av 79 år, 9 månader och 2 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar.
Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå och gemenskapen. Idag särskilt för den evangeliska lutherska kyrkan i Lettland, ärkebiskop Jannis Vangas, biskop Einars Alpe, biskop Hans Martins Jensons. Och för kyrkan i England, Litchfield stift, biskop Michael Ipgrave, biskop Sarah Bullock, biskop Design Matthew Parker och biskop Clive Gregory. Och för kyrkan i Wales, St. David's stift, biskop Joanna Penberthy. Lovad var det du som inte släcker den tro som är svag, utan bär den, vårdar den och låter den växa. I Jesu namn. Amen.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådt tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lejonen och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lejonen och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i helighet bär vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Guds frid. Det ska bli två stationer som ni ser, men kom, nu är allt till rätt. Tänk fortfarande lite på avståndet.
tagit emot vår Herre Jesus Kristus, han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Jesus Kristus, tack för att du gav oss detta sakrament som ett bevis på din kärlek och att du gav dig själv åt oss. Vi tackar dig för att du dog och uppstod för oss. Bevara oss i din förlåtelse och frid, nu och för alltid. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.